Det finns en del platser som är kända för sitt väder. Saint-Tropez, Azorerna, Florida. Vi kommer från en sån plats. Borås har varit Sveriges regnigaste stad i decennier. Det har gett oss gott om tid att tänka på moln. De bra molnen. Med Shibuyas multicloud-lösningar kombinerar du tryggheten av att lagra data lokalt i Sverige med flexibla molntjänster som privata moln från Shibuyas egna datacenter eller publika molntjänster som Azure, IBM och AWS. Och du kan enkelt kombinera eller byta när dina behov ändras. Du behöver inte tänka lika mycket på moln som vi gör. Du behöver bara tänka Shibuya. Vi från Borås, vi kan det här med moln.